exempel att bara idag så ska vi spela lite H1Z1 till 100% Fortnite, men vi ska spela H1Z1. Det är en billigare version av PUBG. Eller hur? Nej, men det är en billigare version av PUBG typ, och PUBG är som Fortnite och Fortnite är som PUBG och PUBG är som H1Z1. Så, ja. Sådär, nu har jag inte fixat det själv. Sådär, nu ska vi spela solo. Jag kommer ganska långt faktiskt. Jag har precis laddat ner det här. Jag laddade ner det igår. Jag hann inte att spela det igår. Så jag har precis laddat ner det här spelet också. Jag kollar nu på min chatt här borta. Vart är nu min... Ja, jag kollar nu på min chatt så här. Och det verkar vara sådär. What? Vet ni vad som händer med det här spelet ibland eller? Ni som spelar det här spelet. Vet ni vad som händer ibland eller? Är det för att jag sätter på för mycket grejer och sen typ blir det tungt och jag dör? Eller hur blir det? Jag
Hørte ni? Can you donate to keep the bot alive? Information about the bot status. Alltså hade den här killen varit sämst på Sony eller han var hanke. Och den ska jag droppa. Och de ska jag också droppa på Mission Quest. På Mission Quest. Ah, jag kunde droppa dem. På Mission Quest. Aj, mitt lilla ord! Jag hörde någon steppa, alltså. Playing Fortnite. Jag har ett nytt liv. Så mycket att skriva. Ja.
Jag drar på mina pants, mina shoes, mina glasögon, mina andra shoes, mina sån här, så har jag droppat. Ja! Vad är det? Jag ska bara kolla en grej. Köpa en cykel som jag ska ha när vi ska cykla sen med klassen. Sen kan vi spela. Ja. OK, nice, nice. Hoppas jag inte dör. Ha ha!
Korrekt! Korrekt! Jag måste alltid prata med min kompis liksom. Ja, vad rädd jag blev! Oh! Så hörs då liksom, så kör då.